Have you heard this fucking band Myra? Yes. Wants to shun to play goth metal? Yeah, you heard about them? Okay. Hey. So we're playing this tonight? Yeah, we're going to play the CD from the Storskyran. Yes, and there is when you do the belly dance. Yeah, with the novel. Yes. Where is your basket? Your hat? My hat? Your hair band today. Ah, wherever I lay my hat, I call my home. No, wherever I may roam. Yes. Yes. Vad ska kolla där eller där? Jag vet inte. Jag kollar där. Mojlanen. Mycket Mojlanen här. Nästan hela Majra här. Det är Rubina. Yes. The Ruby. Hörrni, jag hoppas inte ni ser det, men det kommer ni göra så att det är bara att njuta av allt som händer. Alltså. Ja, Peter är en dum jävel som filmar det här, men vad fan ska vi göra liksom? Är man manager, så är man manager. Han är boss. Peter är boss. Peter filmar det själv. Enjoy the silence. Ja, ni ska se, det här är mannen bakom kulisserna. Det är han som får oss att skämma ut oss själva. Är ni nöjda nu? Ha det bra. Säg ja. Gravitation! Gravitation! Shit! Nej. Vilken tryck det är! Ja. Vänta! Tag här! Alltså, går du inte här? Vill du inte lägga hit då? I'm okay. Tja. Det ringer. Vänta. Nu ska man svara. Ja, det är på. Vet du, det är jävla svårt. Hörru, jag är så jävla... Ska jag göra det? Ja, lätt. Patrik, du smider som en flodhäng. Slå inte ihjäl dig, Patrik. Du ska få göra mer med kameran. Hoppa ner, hoppa ner här nu. Det är som Rosa Pantern. Hoppa ner då! Häng dig i skylten! Ja. Ja. Nej, jag gör inte! Ja, du skärp dig!
Nej! Vad högt det var! Gud vad ont, hur kunde det vara så högt? Jag kände själv när jag bara släppte taget bort. Jag landade nu, så gjorde jag inte det. Så landade jag en skelett där. Jag hade typ förberett foten. Det var typ två Patrik på en smurf. Ja, kom igen. Nej, ju. Mojlanen. Mojlanen. Mjölnaren. Alla är ju det. Alla är ju. Filmar du nu? Ja. Alla fans i världen. All the fans. All in the world. This is Bobo. Bobo. Nando Jussi, då kan det tala! Skål Håge! Skål! Skål ta mig fan! Får se, ett vansinnigt ansikt. Får se Håge när han är som argas. Vi ska vidare. Hands up. You like? Shook me out.